Du har förstått lopp 9, Elitloppet Statoil final 2003. Varsågoda. Spänningens ögonblick är här. Vi har med nummer 1 Victor Tilly, Stig och Johansson, 2 Scarlet Knight, Stefan Melander, 3 From Above, Örjan Kihlström, 4 Jidde Palema, Åke Svanstedt, 5 Reveny, Ludvig Colgini, 6 Fräcke, Fredrik Preben Kjärsgård, 7 Fraj Herras, Thomas Panshov, 8 Abanoas, Joss Färbäck. Då har vi de här bakom startbilens vingar. De kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg, invändigt ett Victory Tilly, utmanas av 3 From Above, 5 Reveny. Ett Victory Tilly via tredje spår, nummer 5 Reveny. Med är också nummer 3 From Above, men det är nummer 1 Victory Tilly som håller täten. Ett Victory Tilly i ledning. Disqualificerad nummer 7, Freiherr Ass. Ett Victory Tilly kommer först ur svängen i en längdsledning före 3 From Above som är på innerspår 5, Reveny först i andra. Då kommer han här via tredje spår nummer 2, Scarlet Knight. Landar utvändigt ett Victory Tilly. Ett Victory Tilly börjar 500 meter på en, 09,5. Galopp i kön för 4, Jidde Palema. Knappa varvet återstår till mål här i Elitloppet Statoils final 2003. Vi har de båda försöksvinnarna sida vid sida där framme i täten. På innerspår med nummer 1 Victory Tilly. På utsidan med nummer 2 Scarlet Knight. Följda är de nu i andra spåret av nummer 3 From Above. Med där bakom sen nummer 5 Reveny, 6 Fräcke Fredrik, 8 Abanoas. Med där också sen 4 Jidde Palema. De kommer upp till 1000 meter. De landar på 1.09,6. Snacka om fartfest. Halvvarvet knappt till mål. En längdsledning nummer 1 Victory Tilly. Stigår trampat gasen i botten. 2 Scarlet Knight följer i andra spår. Där invändigt sen nummer 6 Fräcke Fredrik som galopperar. Som tredje finns han nummer 3 From Above. De kommer här i utgången av den sista svängen. Det är nummer 1 Victory Tilly som leder. Då kommer han tillbaka nummer 2 Scarlet Knight. Längre ut nummer 3 From Above. 1 Victory Tilly, 2 Scarlet Knight, 3 From Above. Sida vid sida är de. Är det inte så att en ny pojkdröm är på väg att gå i uppfyllelse? För Stefan Hultman, han tränar nummer 3 From Above. Örjan Kihlström i sult. Disqualificerad nummer